Hej allesammans och välkomna till en ny adventskalenderöppning. Och idag är det inte riktigt en adventskalenderöppning, men jag börjar videon så ändå. Det här är inget mindre än de 4 julboxarna ifrån Beauty Bay. Och jag öppnar de här i stort sett varje år, jag tror att det är 3:e eller 4:e året som jag öppnar de här. Och de har alltså Hall of Fame, Hair Care Heroes, Skincare Superstars och Self-Care Saviors. I inspelande stund så finns de i alla fall fortfarande att köpa. De här brukar vara otroligt bra. De varierar lite i pris, men ungefär kanske 40 pund, alltså ungefär 500 kronor styck. Ge och ta lite. Och jag kommer givetvis öppna alla 4 i den här YouTube-videon idag. Så att jag hoppas att ni är taggade på att se vad som gömmer sig i de här lådorna. Jag öppnar i regel egentligen bara adventskalendrar, men det finns några julkits som jag alltid tycker är värda att nämna, bland annat de här, men också till exempel Estée Lauder's Blockbuster kit som jag har öppnat. Sen har jag också i år faktiskt köpt Cult Beautys boxar som jag väntar på från Storbritannien. Men idag ska vi alltså öppna Beauty Bees små boxar, och jag kommer öppna alla 4 i den här. Om du inte vet vem jag är, hello, jag heter Margareta. Så här år köpte jag massor av adventskalender, och vanligtvis så brukar inte jag sitta i en mjukiströja och osminkad, men det kan ha varit så att i tisdag så ramlade jag som Greta Helvete i duschen och har slagit mig blå över hela kroppen, därav långärmat, och jag kan varken gå eller stå. Så jag sitter här och öppnar och tänker att jag gör det bästa utav situationen. Så om jag inte har min vanliga energi, vilket jag ändå tycker att jag har hållit uppe ganska bra, men om jag inte har min vanliga energi eller är tröttare, deppigare än vanligt, så förstår ni varför. Att jag har lite ont för att jag är ett klantarsel. Så var det med det. Okej, nu öppnar vi i alla fall de här, för det kommer ta hela dagen. Jag puttar bak dem och så tar jag helt enkelt den övre. Det här är alltså Hall of förlåt, Hall of Fame, och det här är den boxen som jag tror är mixad. De andra är liksom så här smink, vad sa jag då? Hair care, skin care, self care. Är det här sminkvarianten kanske? Börjar jag med den roligaste nu? Det gör jag kanske. Så här ser den alltså ut på utsidan. Och sen är det då alltså en luda. Ooh! Jag kommer göra så här, att jag kommer sätta den så här, så ni inte ser någonting. Okej, jag kör. Sen börjar jag bara visa. Först ut i den här lådan är, oj då, det här är Beauty Bees egna produktserie, och har ni sett på min kanal så vet ni att jag absolut avgudar Beauty Bees egna line. Inte deras hudvård. Det här är deras Camomille och Oat Lipid Cleansing Balm, though. Osäker på, gud, de måste ha gjort de förpackningarna också sen jag testade dem sist. För er som har sett den gamla testavideon med, oj, vad härligt det ser ut, med Beauty Bees hudvård där de släppte det, så kan jag informera om att det är det värsta hudvårdstestet jag har gjort typ. Med det sagt så tror jag inte att jag testat cleansing balmet. Det skulle jag kunna tänka mig att göra. Så den får nog hamna i en Margareta-hög. Okej. Sen har vi ifrån Beauty Works och den brittiska influencern Molly May, så har vi fått deras Vanilla Gloss Locks Mask. Och det är, man kan nog använda den här flera gånger, det är en 30 ml, så det här är egentligen en fullstorlek. Men då i den här lilla, och det är en sån här förpackning, och det kliar i mitt ögonbryn. Det är en sån här förpackning som man kan återsluta, så du bryter först av den, och sen när du ska sätta på den igen, då snurrar du den bara och sätter på locket. Förstår ni, så det här är liksom locket uppe, så du vrider på den så. Spännande, har inte testat. Det brukar vara mycket de här, som jag inte har testat. Sen har vi en liten Florence by Mills, deras Up a Notch Volumizing Mascara. Och det här är mini bebis mini. Den är gullig. Okej, jag kan inte prata så här mycket om alla saker, då kommer den här videon att vara 50 minuter lång. Mascara är från Florence by Mills. Sen har vi också ifrån Beauty Bees egna märke då, deras Hair Serum Smooth and Shine med vitamin C och grapeseed oil. Om ni undrar varför jag öppnar saker lite konstigt, så har jag också sår över hela händerna och så, efter att jag tog emot mig när jag föll. Så jag har lite ont även i händer och naglar och så. Jag bröt inte en enda nagel, det tycker jag är imponerande. Hur som helst så har jag testat lite från hår serien ifrån Beauty Bees egna, men inte det här hårserumet. Jag vill veta hur det doftar. Man kan använda det pre-wash eller post, nej det här är post-wash. Står det på den. Luktar supersmaskigt. Det där blir också en magasin som ska testa hög. Ifrån Made by Mitchell, som är en brittisk makeupartist som jag absolut avgudar, så har vi fått ett blush.
Och det är alltså en flytande, ett flytande blush, helt enkelt, flytande rouge. Och vi har fått en jättekall fin rosa som heter Cold Heart. Oj, vilken fantastisk färg. Den här kommer jag 100% att behålla. Den jag har, älskar jag. Har också fått i box, kanske förra året. Älskar, den här ser så fin ut. Sen har vi ifrån Bestie Balm, deras Dotti Strawberry Margarita Lip Balm från Trixie Cosmetics, ser jag att det är nu. Oj, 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 Trixie är ju då en drag queen. Oj, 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 oh, nej, kartongen. Ja, när ska jag ändå behålla? Fuck, jag kommer behålla så jävla mycket från de här lådorna. Räknas det verkligen när det inte är kalendrar då? Ett margarita, alltså. Strawberry Margarita Lip Balm. Sen har jag en pensel, och vet du vad, jag såg vad den här hör till. Det här är nog från samma, det här är från Glisten Cosmetics, deras vattenaktiverade eyeliner. Och den här är också det, det här är deras nummer 3 pensel. Som är en sån här jätteliten, ni vet, eyelinerpensel. Glisten Cosmetics är en sån här vattenaktiverad, alltså deras grej är vattenaktiverade eyeliners. De är svinbra. Jag gillar också att de kommer i de här sjukt små burkarna, för att man använder inte så mycket av en eyeliner någonsin. Det här är den vitsvarta, vilket jag tror att många kommer tycka om, den heter Coke Float. Med det sagt så älskar jag Glossgots variant, jag vet det svenska märket Glossgots, lite mer. Och det är faktiskt mest för att jag tycker att de sitter lite bättre. Men det här är alltså Glisten Cosmetics med en pensel, I like that. Jag har också fått ytterligare en pensel, och det är från Spectrum, och det är deras single makeup brush, sculptor brush i C07. Och Spectrum gör jättefina penslar, jag har flera penselset ifrån dem. Och bland annat så har jag ett av mina favoritborstset som makeupartist, alltså när jag sminkar andra människor, är ifrån Spectrum tillsammans med Katie Jane Hugh. Och de är några av marknadens bästa penslar. De är ganska dyra dock. Oj, och den här är fin. Älskar formen på den här. Snacka om nice contour variant. Sculpting brush. Okej. Okay. I love that for us. Jag behåller ju nästan alla fucking penslar, för att jag är ju en sån jävla pencil hoarder. Vi har fått, vilken tur jag skulle beställa det i det här paketet. Eller när jag beställde de här lådorna. Men jag fegade ur. Det här är Metamorphic 16 Color Palette. Det är Beauty Bays nya ögonskuggspalett. Och Beauty Bays egna ögonskuggspaletter är så jävla bra. Jag har så många. Jag har gjort så mycket video. Kolla nu. Nej. Lägg av. Och jag är ju verkligen i min kall ögonskuggs era. Lägg av. Lägg av! Alltså Beauty Bays formula på ögonskuggor är så jävla bra. Om ni ser, har någonsin sett mina årsfavoriter eller typ sådana här, jag brukar göra sådana här roundout, vet. Om jag bara får välja en enda sminkprodukt i varje kategori, vilken skulle jag välja? Då har Beauty Bays matta färgglada skuggor vunnit den färgglada ögonskuggspaletten i typ 4 år. Det finns inget bättre tycker jag. Och jag ser så mycket fram emot den här. Jag har typ inte riktigt köpt de nyaste ögonskuggspaletterna från Beauty Bay senaste månaderna, för att jag tycker inte att ni har brytt er så jättemycket. Med det sagt så bryr jag mig så fucking mycket om den här. Den ska på mina ögon direkt. Sen har vi en mini, ifrån Freck Beauty. Du vet, the original Freckle. Alltså det här är liksom det första märket ni vet som gjorde det här, ni vet, små, vad heter det? Fräkna helt enkelt. Och den är liksom gjord för det. Det här är deras Longwear Freckle Makeup. Jag har aldrig testat de här. Den här. Den ska jag testa. Kanske göra en liten tickelitock om det. Mm. Sen har vi en... nej. Är det här Jeffree Star Cosmetics? Jag använder inte saker från Jeffree Star Cosmetics. Snygg bullet, men alltså... Snygg färg också. Den här ingår då. Skulle aldrig köpa någonting ifrån Jeffree Star Cosmetics, och sen får ni tycka vad ni vill om honom, men själv så stöttar man ju inte människor som är som honom när man är medveten om det. Man kan inte veta allting, jag fattar att ni tar beslut med era pengar utifrån den kunskapen ni har, men jag, vilket jävla rövhatt, jag vill inte prata med honom. Sen har vi ifrån Avene, det är deras Milk Cleanser, älskar Avene, och det är deras Milk Cleanser jag måste lägga på ett kol när jag pratat 10 minuter om en box. Sen har vi en Laneige, deras Waterbank, och det här är då en vattenbaserad, tänkte jag säga, en gelbaserad kräm från Laneige. Otroligt trevlig, väldigt enkel och lätt på huden. Sen har vi en mini mascara, Perversion, från Urban Decay. Sen har vi, what is this?
en tipppalett. En highlighterpalett ifrån Beauty Bay. Alltså Beauty Bays egna märke. Highlighterna som jag har testat, det är inte det här formatet riktigt. Älskar jag. Jättebra. Men jag har inte testat just den här. Är det en trio eller? Den är så bulkig. Den är riktigt så bulkig bulk. Nu ska jag se här. Herregud vad mycket grejer det var i den här boxen. Kostade den här verkligen bara 40 pund? Jag har givetvis länkat dem här nedanför. För det är ju, finns reklamlänkat till Beauty Bay. Oj! Wow! Den här borde vi testa i en video. Okej. Jag slänger iväg plasten för den här ska vi definitivt behålla. Så den behöver inte skyddas. Okej. Jag har tre saker kvar. Jag har ifrån Bubble, deras Slam Dunk Hydrating Moisturizer. Aldrig hört talas om. Okej. Kände igen förpackningen nu när jag ser själva den här. Slam Dunk Hydrating Moisturizer. Det är med en sån här pump ni vet. Som ni gillar från Dunk Elephant. Okej, jag vill behålla typ allt den här. Och sen de två sista sakerna är en Olaplex nummer 3 som är deras behandling, ni vet, bondbehandling. Och sen är det från Pixi som ni vet att jag älskar. Deras mini Pixi, nu jävlar, Nude Sticks, jag vet inte varför jag sa Pixi. Nude Sticks, det här är deras ögonpenna, crayon, i färgen Praia. Jävligt bra box för den här prislappen kan jag säga. Alltså jävligt bra box kan man ju säga. Jag sätter på den här lilla sliven igen. Ställer ner den på marken. Oj, slängde ner den på marken. Putta de här sakerna bort, ni kommer få se sammanfattningen i slutet. Och sen så tar vi bara nästa. Det här är Hair Care Heroes. Vi gör samma sak. Och drar ut den. Lägger bort den. Öppna lådan. Spoiler alert! I första då, i Hair Care lådan. Det här är alltså bara, säg det igen, Hair Care. I första så har vi från Fable och Mane, deras Amla Soothing Serum för skalpen. Jag gillar allt som jag testat ifrån Fable Mate, men Lord have mercy. Klisterlapp match, men släpp mig. Åh gud, okej. Det här är skalpserum i alla fall. Allt jag testat ifrån Fable Mate har varit kanon. Vi har fått en fullstor lek, det här är så bra. Det här är också från Olaplex och det här är Olaplex nummer 8. Deras Bond Intense Moisture Mask. Så det här är alltså deras fuktmask och den är extremt bra. Alltså jag älskar den här, den är svinbra. Wow! Sen har vi, alltså är det något från Olaplex som jag bara grr, så är det den här. Ifrån Hairburst så har vi fått deras hårvitaminer. Personligen så tycker alltså jag tror inte på såna här saker. Håret växer så fort som det gör. Sen kan man ta hand om sitt hår så att det håller sig hälsosamt längre. Man kan också ta hand om sin skalp och så vidare. Men den hårsäckar är hårsäckar och du kan inte göra så jättemycket med det. Med det sagt så vet jag att jättemånga älskar den här typen av hårvitamin. I do not. And I do not try to care. Men det är det. Många av er gillar det. Och många av er säger att det är för bra resultat och jag tror er. Men jag tror också att många gånger är det mest placebo. Sen har vi fått en till produkt ifrån Beauty Bays egna hårmärke. Och det här är deras Heat Defense Mist Detangle och Protect. Den har bland annat Prickly Pear och Kakadu Extract. Och det är helt enkelt en detangler. Alltså att du ska kunna använda den i håret när du har tvättat det. Och det är också ett fullt värmeskydd upp till 218 Celsius, med andra ord, fett varmt. Luktar jättegott också. Spännande! Och sen har vi ifrån Philip Kingsley, ingen är chockad, där har vi fått deras Elasticizer. Vi har pratat om det lite tidigare i adventskalendersäsongen, att vi har nästan inte fått några såna här i år. Vissa år har jag på riktigt fått typ 20 stycken såna här i adventskalendrarna. Men det här är i alla fall Philip Kingsleys Elasticizer, och den är nej. En liten hårborste. The Mini Detangler ifrån knocknot.co. Jag ska se. Jag vill se hur du ser ut. Oj. Vad är det här? Det här tänker jag. Låt mig testa. Aj. Jag har lite textureringsspray. Jag skulle kanske inte bara ha rivit i håret som jag gjorde nyss. Det var ett bra texturspray för det var mycket. Okej, det här ska jag spara. Jag gillar att ha en liten detangler i min dusch. När jag har hårmasken i liksom. Very nice. Jag har tre saker kvar. Vi har en till sak ifrån Beauty Bays egna märke. Det är deras, och alla Beauty Bays egna märken är fullstorlekar för övrigt. Det här är Hair Oil. Deras Nourish och Fiber Repair med Hyaluronic Acid och Castor Oil.
Oj, vilken fin färg den hade på sig. Jag vill bara se vad det luktar. Gilla. Det luktar inte så mycket. Många hår har ju luktat väldigt mycket, så om man inte gillar det så kanske man gillar den här. Vegan, cruelty free. Made in the UK. Did not know that. Sen har vi en, oj den här är fast i klistergrejen. Ifrån Answer så har vi fått deras Fly Away och Blow Control. Brow Control. Och den här har jag använt för att den hette någonting annat förr. Det ser också ut som att de har också lagt alltså klisterlappen över kartongen, förstår ni? Så jag tror att den här hette någonting annat innan, men jag kommer inte ihåg vad det var. Men jag har testat den i alla fall, oj vad billigt gjort. Lord have mercy vad billigt gjort. De har inte ens försökt. Ja just det, och wow hette den innan ju. Men jag gillar den här jättemycket, jag har testat den här innan. Undrar varför de har rebrandat och varit så här. Alltså det är bra att de inte slänger iväg produkter, men det här är bara så jävla billigt gjort. Här har man då inte lagt många cent för att få tillbaka klistergrejen. Den här är jättebra för att få ner flyaways. Svinbra verkligen. Den har vi fått i alla fall. Och sista produkten här då i, nej, det är två. Det gömde sig liten också. Där har vi Miracle Mask från Josh Wood Color. Aldrig testat. Och sen det sista vi har är faktiskt ytterligare en. Ja, ytterligare en produkt ifrån Beauty Bay's egna, och det är deras skalpserum som ska exfoliera och rengöra. Bland annat salicylic acid och pineapple enzym. Så det här är en sån här produkt ni vet ni ska lägga i en hårbotten och låta sitta liksom 10 minuter innan man tvättar håret. Spännande. Jag gillar skalpserum väldigt mycket. Det här var också en väldigt väldigt fin box. Den här var lite mer liksom för priset vad jag förväntade mig. Jag ska stänga här och sätta på. Men som sagt, jag gör en sammanfattning i slutet. Men det här är definitivt lite mer vad jag förväntar mig. Dock bra, mycket fullstorlekar. Alla fullstorlekar egentligen förutom två produkter. Och båda det här är liksom två ganska dryga produkter. Så det gillar jag. Jag stänger ner den här på marken också. Vad är vi på nu? 17 minuter hörni. Det här kommer, it's going to be a long one. Very long. Och ni säger, det gör inget. Nej men helvete, ni kommer inte titta klart. Ska vi ta self-care först? Jag känner för att avsluta på skincare. Den är också hella tung. Vi kör self-care. Drar vi ut den då? Åh, oh, jag slår din nagen igen. Self-care, self-care. Och self-care då tror jag är lite blandade grejer. Okej, okay? Vi ska ta något. Jag vill ha något stort först. I första så har vi Moisture Complex och Algae Face Mask ifrån By Beauty Bay. Alltså deras egna märken. Den här har jag definitivt inte testat. Men det här är alltså en ansiktsmask. Är det en lermask eller? Nej du. Det är en gel mask. Som man nog kan ha kanske som en liten nattmask om man vill. Det vet jag inte, men jag gissar. Jag har inte testat den här tror jag. Hydrate och moisturize skin. Ja. Smooth a generous layer over the skin as the last step in your routine. Do not rinse. Can be used in the AM or PM. Så det är helt enkelt en fuskmask. En fuktmask ifrån Beauty Bay. Okej, okej. Ooh, hair mask också från Beauty Bays egna märke. Det är deras Repair och Strengthen. Vegan keratin alternativ plus coconut. Så det här är alltså en coconut hårmask. Luktar sjukt gott. Den ser inte så rik ut, ser ni? Den är ganska jiggly jiggly. Återigen, den har inte jag heller testat. Den här går att ha både under alltså som en vanlig hårmask liksom mellan schampo och balsam. Också innan man tvättar håret och över natten. Spännande. Jag ska googla lite sen på hur, vad ska man säga, hur bra Beauty Bays egna märke har liksom tagit sig emot. För jag vet faktiskt inte. Jag ser inte så jättemycket om det. Sen har jag en Space Masks från Space Masks kom Interstellar Relaxation. Det är en eye mask, self-heating eye mask. Åh, det är en sån här som man sätter och så är det, blir den varm och härlig. Jag har inte testat just det här märket, men jag har testat typen. Och det är kul tycker jag. Jag gillar dem jättemycket. Jag hade med mig den när vi flög sist. Oj, den här har fastnat i klistret på insidan. Ja, den här har fastnat här. Ser ni, limmet sitter här. Alltså, från själva lådan. Det var inte så jävla roligt. Gud, om jag lägger den här med limmet i, vet, då kommer jag få, ni vet, ni har sett mig plocka bort lim förut. Jag blir tokig. Så att det inte är lite lim i alla fall. Det här är från det svenska märket Deodoc. Det är gjort av kvinnliga läkare ifrån Sverige. Nu ska jag se här. Jag ska bara, nu jävlar, ni vet att jag ger mig inte. Bara få bort det värsta. Åh, nu har jag också, inte bara klisterlappar på mig, nu har jag lim på mina naglar. Åh, panik, okej.
ifrån Deodoc. Så har vi fått deras menstrual heat patches, värmeplåster mot mensvärk. Oj vad mycket. Det här är alltså såna här, jag ska se här, den här är den förstörd kartongen, jag kan lite bra öppna den. Det här är alltså, jag har ju problem med mensvärk, det har vi väl många av oss. Men det är helt enkelt såna här värmeplåster som man då kan sätta antingen på ryggen eller här under magen liksom, så blir den varm. Gud vad spännande, jag har aldrig testat just den här varianten innan. Men jag har inte heller testat någonting från Deodoc. New improved formula står det. Gud vad rolig grej att få en sån här, tycker jag. Eller? Sen har vi en The Smoothie Deo, en fruit enzyme daily deodorant från Mega Babe. Och jävlar vad den luktade gott. Woo, den luktar gott. Natural scent med coconut, lime och bilberry. Fuck yeah, älskar deodoranter. Och testa alltså. Sen har vi ifrån By Beauty Bay igen. Det är deras 5% squalane, hyaluronic acid, polyglomatic acid, overnight balm. Det är alltså typ om man håller på att slagga lite, du vet. Så här, man lägger ett tjockt balmigt över sin hudvård. För att liksom låsa in allting. Det verkar vara en sån typ av produkt. Och den ska då användas över natten. Spännande. Jag vill typ testa alla de här grejerna från Beauty Bays egna märke. Vi har lite grejer kvar. En grejerna är en mini på CeraVe's Salicylic Acid Smoothing Cleanser. Och sen har vi också här ett litet Strawberry Quartz ljus. Där det också är en quartz i sig. De kommer smälta där i. Pomegranate är doften. Och den doftar sjukt gott. Crystal Keepsake Strawberry Quartz. Light the candle, relax and take several deep breath. Mmm, det luktar jättegott. Älskar ljus. Och de två sista, det är tre saker kvar. Okej, det är en mini bebis ifrån Aurelia, deras Brightening Eye Serum i 7 ml. Och sen har vi en Essential Lash Serum ifrån Baby Lash. Och det här är en 2 ml, alltså en 3-month supply står det. 3 månaders frans serum i den här. Aldrig hört talas om det här märket innan, men det betyder inte att det inte är bra. Älskar ju att testa nya fransserum, och det är dyrt med. Så nice. Och sista produkten i den här är ifrån Smile Makers, som gör sexleksaker också. Det är deras Silky Swipes. Specially formulated for the vulva. Det här är alltså, ja just det. Det är såna här, det här vet inte jag vad jag tycker om. Eller jag vet vad jag tycker, och ni kommer kanske inte hålla med mig, men det här är alltså engångswipes. För det första så gillar inte jag använda såna här typer av produkter, för att det ger så jävla mycket waste. Men det här är alltså en pH-balanserad, alltså pH-optimerad för nedre delen då, för att kunna rengöra med en antibakteriell agent. Men jag är ju då en sån här person som kommer att säga till er för alltid att eran fiffi rengör sig själv. Det är vetenskapligt bevisat, du behöver inte argumentera med mig. Den rengör sig själv, och om den inte gör det, då behöver du gå till läkaren. Med det sagt så finns det ett användningsområde för de här. Till exempel, det finns säkert fler, till exempel för mig då som är tjock, jag har ganska mycket så här väck typ i ljumsken, precis under min mage, du vet, där trosor och sånt sitter, och där kan jag bli fett svettig, och det finns tillfällen när jag är typ så här, jag vet inte, jag vill bara fräscha upp mig. Jag tror att ni kan tänka er när det är. Till exempel om du ska gå hem med en partner från krogen till exempel. Nej men du vet, typ såna här grejer liksom. Nu har jag en partner hemma som jag kan gå och duscha för innan om jag vill det. Men jag är inte anti såna här. Jag tycker bara att ni ska komma ihåg att ni behöver inte tvätta nära slemhinnorna överhuvudtaget med mer än vatten. Because it's skälper sig själv. Med det sagt förstår jag allting runt omkring och typ så här vid håret och gud vet vad. Men valet försiktiga bara, det handlar om fiffi. Så tar den hand om dig. Det här var ändå en ganska rolig box tyckte jag. Det var That Was It in the Self-Care Saviors. Flera stycken saker där som jag verkligen vill testa direkt. Och sen öppnar vi då den sista, jag kan se om jag kan putta bort den här lilla lådan. Längre bort. Ni kommer som sagt få en sammanfattning där precis i slutet av videon. Men den sista lådan är då alltså Skincare Superstars. Och den här är tung. Jag gissar att vi kanske får en hel del Beauty Bay också i den här då. Eftersom By Beauty Bay som jag fått i de andra. Men låt oss se. Det första, ett, två stycken saker som jag redan vet att jag älskar.
Jag har en mini från Bam Bam, alltså Sol de Janeiros Bam Bam Cream. Det här är ju en klassiker, ni vet att jag absolut avgudar dessa. Och sen har vi också Special Cleansing Jelly från Dermalogica. Båda två är minisar, men två väldigt trevliga minisar. Sen har vi en 5% Squalane och Grape Seed Oil. Och det här är en oil serum hybrid. Så man ska alltså... ja, det är ett serum helt enkelt, men som också är väldigt mycket oljigt, mycket squalane. Squalane är ju väldigt fett och återfuktande och något som jag tror att många kommer tycka om. Om man också vill ha väldigt, väldigt lystrig makeup så kan jag verkligen rekommendera att använda en produkt som är rik på squalane i din foundation eller precis under din foundation. Vi har fler saker här ifrån Beautybeast. Jag ska bara, de sitter lite, lådorna är lite dåligt konstruerade kan jag säga. Så att de har liksom släppt lite så limmet har liksom fastnat på produkterna. Ifrån By Beauty Bay har vi också fått 1% salicylic acid och zinc cleansing gel. Och det här menar liksom, det är lim och grejer från lådan i. Lite budgetigt av Beauty Bay. Men det här är alltså en rengöring till ansiktet då som du kan använda morgon och kväll står det. Och det är rengöring helt enkelt som är lite exfolierande. Så om du vill att den ska vara exfolierande, låt den sitta lite grann på huden innan du sköljer av den. Så hinner salicylic acid den göra sin grej. Sen har vi en mini ifrån Neom, deras Perfect Night Sleep Overnight Facial Cream. Och ni vet att jag är inte världens biggest fan av Neom, för de har otroligt mycket essential oils i. Men, många gillar. Sen har vi en från Dermadoctor. Jag har aldrig hört talas om deras Kakadu C Brightening Daily Cleanser Toner och Makeup Remover. Och, oj, vilken jävla stor tub, eller? Det här är alltså en... Soap free, gentle hydrating foaming gel som hjälper till att lösa upp smink och rengöra huden. Den här måste jag nog nästan testa, det låter trevligt. Är det ett K-beauty-märke eller luras det? Gluten free, cruelty free, synthetic fragrance free, synthetic dye free, non-comedogenic, formulated to be non-irritating, no animal testing, developed by leading dermatologist Audrey Cunin. Ja, men vart har du gjort någonstans då, din dumma jävel? Kansas City. Made in the USA. So not K-beauty then. Väldigt sugen på att testa ändå dock. Sen har vi en Mega Babe Space Bar. Och det här är alltså för underarmarna. Som ska vara djuprengörande för underarmarna. Som också har lite exfolieringar och sånt i sig. Charcoal som ska exfoliera. The Under Eye Pits. Good for you. Sen har vi en Last Object, du vet det är ett märke som gör återanvändningsbara, du vet tops och sådana grejer så att man slipper då köpa engångsgrejer. Och det här är deras, så här istället för, vad heter det, istället för bomullspads. Jag har en sån här faktiskt, det är som är lite sån här, man kan använda dem upp till 250 gånger. Och man kan använda aceton och allt möjligt på dem, du vet, så att man kan använda dem many many times. Väldigt trevlig grej. Sen har vi också från Foreo, så har vi fått en Supercharge Ultra Hydrating Sleeping Mask. Jag visste inte ens att Foreo gjorde egen hudvård. Det är väl rimligt att de gör det, jag bara visste inte det. Och det är en lystergivande Ultra Hydrating Sleep Mask. Sen har vi, gud vad alla sitter fast i den här. Sen har vi ytterligare då en sista, jag ska se om det är sista. Sista greja ifrån By Beauty's, alltså By Beauty Bays egna märke, och det är deras Hyaluronic Acid och CMOS Hydrating Mist. Så det är alltså en återfuktande mist till ansiktet. Det jag gillar med, trots att det är väldigt mycket Beauty Bay produkter, de här, inte så konstigt, det är ju Beauty Bays boxar. Det är att det inte är samma i de olika, så om man köper två så behöver man inte riskera att det är dubbletter. Hydrating Mist. Sen har vi härifrån, men gud vad det är fastlimmat. Ifrån Nursem, deras Caring Skin Fix. For persistent dry och sore skin. Det här ser ut som en sån här, ni vet, väldigt medicinsk produkt, du vet, som ska hjälpa till om man har väldigt skadad hud eller så. Djupt återfuktande. Full storlek. Vi har en stor burk. Vi har också från Mega Babe, du vet, från samma märke då som jag fick den här deodoranten ifrån innan. Det här är deras Letouche Clarifying Butt Mask. Är det för min rumpa? Kolla, det är en corgi rumpa på framsidan. Okej, okay, I'm keeping this. Det här är alltså en glowy tush. Den har squalane för att återfukta. Men också malic och glycolic acid för röven.
Alltså jag vet inte hur ni, jag vet inte hur era rumpor ser ut, men jag får fett många såna här, ni vet, inte riktigt finnar utan typ så här röda små prickeluringar längs hela skinkorna. Jag tror att det är för att jag är så, alltså eftersom jag är ganska tjock och sen blir jag väldigt varm då, det är väldigt mycket som liksom, jag vet, man kanske inte behöver vara tjock för att bli varm av röven, men när jag liksom sitter så här då, då blir det liksom svettigt på skinkorna och då tänker jag att det blir lite kloggat där liksom. Jag ska definitivt testa Letush Clarifying Butt Mask. Sen har jag en Soak Bath Salt ifrån Maud. Maud, det känns ingen doft, men det är alltså en, ja, till badet. Jag har två saker kvar, tror jag, jajamän. Bland annat så har jag ifrån Sitt Sticka Killa Deep Access Patch. Och det är en sån här liten patch, ni vet, med salicylic acid som har små nålar. Eller vad man ska säga, så det ska gå in djupare i huden. Och sen har vi sist men absolut inte minst från Mario Badescu och deras Seaweed Night Cream i full storlek. Och där har ni alltså The Skincare Superstars. Och den var också trevlig tycker jag, eller? Också prisvärd. Det jag ska säga direkt här nu då, om vi börjar med dem från början då. Skincare Superstars, eller vi börjar från bakhållet. Skincare Superstars, rolig mix av produkter, bra med fullstorlekar, rolig mix, några oväntade saker. Väldigt rolig box tycker jag. Och sen då om vi tar Self Care Saviors, rolig mix, lite så här mänsgrejer, ett ljus, en hårgrej. Jag gillar den också, inte riktigt lika bra som resten. Och sen så har vi då, efter selfcare så har vi haircare, den tycker jag också är otroligt värd. Älskar den bara för Olaplex-masken, men också flera nyheter från By Beautybees egna märken som jag 100% vill testa. Och sen sist då så har vi den första då som är deras brand heroes, eller liksom deras superstars-grejer med blandat och så. Sjukt prisvärd, wow vad bra. Den rekommenderar verkligen, penslar, highlighters, ögonskugga, lite liksom av allting, lite hår, lite smink, lite blandade märken, väldigt bra. Och återigen så tycker jag att Beauty Bay gör fantastiska lådor även i år. De här kommer säkert att säljas ut ganska fort, men jag lämnar reklamlänkarna redan för ifall att ni får chansen att köpa dem, så tycker jag definitivt att det här är bra lådor. Det tycker jag verkligen. Det ska bli kul att jämföra de som kommer ifrån Cult Beauty. Nu tror jag att de kan vara kanske ännu bättre, men jag vet inte. Vi får se. Vill ni tjuvkika så finns givetvis, eftersom jag köpt dem så finns de ju på Cult Beautys hemsida att kika på. Men jättekul boxar och jag är väldigt glad att jag öppnade dem i år. Det som inte jag behåller kommer jag givetvis att skänka eller ge bort till någon av er eller tävla ut eller du vet så. Men jag hoppas att ni i alla fall har gillat den här videon. Glöm inte bort att lämna en kommentar om du inte redan har gjort det. Mwah!